idag tänkte jag göra ALS Ice Bucket Challenge. Och för er som inte vet vad ALS är, så är det en nervsjukdom som påverkar alla muskler i kroppen. Vilket menas med att du blir helt enkelt flamad och kan inte göra vardagliga saker som du och jag kan göra. Som att gå, prata, äta eller ens andas ordentligt. Tyvärr så finns det inte heller något botemedel mot det här. Och därför så gör man ALS Ice Bucket Challenge helt enkelt. För att samla in pengar till olika fonder som jobbar med det här. Så att jag ska hämta min pappa som ska hälla det iskalla vattnet över mig nu. Och så kommer jag donera 1000 kronor till Hjärnfonden. För er som vill donera pengar till sakens skull för ändamålet, vilket skulle vara helt fantastiskt, så kommer jag att skriva upp här på sidan vad du kan göra för att skänka minst i alla fall 100 kronor. Det handlar inte om att ge hur mycket som helst, utan ge det man kan. För er som mindreåriga frågar jag föräldrar först självklart. Så att ja, då sätter vi igång och nu hämtar jag min pappa. Fattar du hur kallt det kommer bli? Som ni ser har isen nu smält och det är lite skit i, men det får vara som det är. Nu har det i alla fall smält och jag kan säga att vattnet är svinkallt. Så nu kör vi. Antonia, a.k.a. Anty och åh fy fan vad kallt Lina Ahlborg. Och ni får mer än 24 timmar på er och donera det ni kan. Alla länkar och allting finns i beskrivningen. Och nu måste jag gå in och värma mig för det är jättekallt. Bye! Oh my god, vad får du säga? Oh my god. Jag vet inte hur det här blir. Oh my god, alltså gud på riktigt. Kan du hämta en handduk? Jag kan gå in så här. Anledningen till att man gör det så här kallt är för att man ska få känna i några sekunder hur en människa med ALS egentligen känner. Så ni vet det. Okej, vi ses i nästa video. Bye! Ja. Hej allihopa. Vad fan, Emily? Hej allihopa, idag tänkte jag göra en challenge som heter Fuck, jag vet inte ens vad det heter längre! Hej allihopa, hej allihopa, hej allihopa! Vilket menas med att alla kroppen... Alla kroppen? Jag kan vara din ice bucket. You can be my ice bucket, Emily. You can be it. Men gud, hoppa inte du kommer få en törn.